Ja, hej och välkomna. Nu sitter vi här med gänget från Zoik, Andreas och Hugo. Hej. Och så Mattias. Hej. Och jag heter Johan. Vi ska prata om Fem, men först har faktiskt jag en litet meddelande, för att jag och mina kollegor på Geeks har ihop donerat 4 och 5 till Spelhjälpen. Yeah. Och FZ har matchat. Så 9000. Så pass. Varsågod. Härligt. Och de börjar ju komma in snart, hoppas jag. Vad säger du? De börjar ju komma in snart, så inte någon har snott våra pengar. Ja, men det är väl underbart. Ja, hur, vad är totalen på nu? Det vet inte jag. Jag har ingen koll. Okej. Då... Men det hoppas jag att våra moderatorer har. Ja, det, och framförallt tittarna. Och det, kom ihåg att det dubbla ska vi ha innan det här segmentet är slut. Har jag bestämt. Det har du. Ja, det har jag bestämt. Och sen kommer det öka med det dubbla varje timme tills det bara drar iväg exponentiellt. Mm, det är bra. Ja. Och... Det låter riktigt när du säger det. Ja, visst gör det. Ja, jag tycker det. Ja, det är härligt. Zoink Games. Eller ja. Är det bara Zoink Studios? Vad säger man? Zoink? Ja, vad heter vi? Vi heter nog Zoink Games. Jag säger nog Zoink. Jag tror vi heter Zoink utropstecken, och så kanske AB eller någonting. Ja, just det. Ja, Zoink i alla fall. Ja. Skatteverket vet vi i alla fall. Ja, precis. Ja, men det jag tror det. Och vi har, ni har med er en video, har jag förstått. Ja, det kan man väl säga. Det är i mångt och mycket samma video som vi visade på E3 när det nu var juni. Och vi hade väl egentligen pratat lite om att spela den riktigt gamla versionen av spelet. Men vi bestämde oss för att den är så gammal vid det här laget och så den representerar inte det vi håller på med längre. Så att och den gamla versionen, det är alltså en prototyp som vi smög in i Zombie Viking, som gjorde ett spel som vi gjorde innan det här. Mm. Ja, det var med förra året. Vi gömde en prototyp där, och det är inte riktigt samma spel, men det finns vissa likheter. Och så nu blir det att vi sitter här och pratar och försöker vara trevliga ett litet tag istället. Det blir en mysig paus. Det blir trevligt. Jag har sprungit runt och fjantat mig behind the scenes här i hur många timmar blir det? Klockan är 5 nu, då har jag varit igång i 7 timmar. 7 timmar. Så jag sitter gärna ner en stund. Ja, men vad skönt. Mispratar lite. Vi skulle ha tagit med oss kanelbullar. Ja. Vi gjorde inte det. Vi har verkligen inte gjort det. Men vi borde ha gjort det. Ni borde, ja. Det är mycket man borde här i livet. Men vi borde kolla på filmen då. Ja, men vi kan göra det. Fast innan kan vi ju bara säga här att vi har nått 34 960 kronor. Jaså. Så vi har ju då ökat rätt rejält här nu. Ja, det den här tar tiden. Sig. Var ja, det när jag och Hugo kom in i bild? Jag tror det var det, Hugo-effekten och André, eller Zoink-effekten kan vi pratar till. Ofta om den. Härligt. Ska vi rulla filmen? Ja, och det faller på mig att trycka på den här tangenten. I have one job. Vi ska se om tekniken är med oss. Ja. Oh. Ja, vi kanske inte behöver vara tysta. Vi sitter andaktligt och är tysta, men det kanske inte... Eller kommer vi ha någon dialog? Eller något? Nej. Nej, inte i hela spelet. Nej. Det är ett mycket, mycket ordlöst spel. Man går runt och skriker på djur. Ja, det är inte skriklöst, men det är ordlöst. Ja, det är bra. Det är inte sånglöst heller. Och här har vi någon form av flygande rocka. Ja... Och här har vi en... Då får man vandrande fyrtorn. Oj. Första gången jag ser den på så stor bild, tror jag. Ja, det ser ju inte tittarna, men vi har en gigantisk tv här framför oss faktiskt. Verkligen. Det är nästan som man... Är det 55? Är det? Ja. Ja, det är det. Ordentligt. Det var en snöjätte. Snöjätte. Oj. Det är en av dem. Eller jag ska hålla tyst i ett par sekunder till. Det är en av de roligaste grejerna, tycker jag, med att jobba med ett spel som inte har något språk riktigt på det sättet. Att få de här tolkningarna från er som tycker att vår jättestora hönvarelse är en snöjätte. Är det en höna? Och att våra Silent Ones är levande fyrtorn. Ja, han med någon form av ljus i pannan där. Jag upplevde det så.
Okej, okay, ja. Men... Jag ser fram emot att få fler sådana reaktioner. Ja, och det kommer ni nog få. Häpnadsväckande grafik tycker jag. Den är vacker. Ja, det är Andreas som får säga tack. Ja, tack. Är det art? Jag är väl art director för projektet, men det är ju väldigt mycket ett grupparbete, får man ju säga. Vi har jätteduktiga grafiker, så att det är häftigt. Jag har inte bidragit överhuvudtaget till spelets utseende. Nej, men kanske med något annat. Ja, man får hoppas det. Först du berätta vad? Ja, eller jag och Andreas är båda här som game directors egentligen. Sen så har Andreas också rollen art director och jag har också rollen producent kan man säga. Så att vi har ju designat och skrivit det här spelet ihop egentligen. Mm. Och det är väl den, ja, det vi är här för att prata om i första hand. Men vad är fel för spel? Alltså det är action-äventyr om man ska genrebestämma det. Vi ser det ju som ett äventyr och en resa in i en underlig och mystisk värld. Där du spelar det här lilla hjälplösa djuret som kommer in i den här skogen och vet ingenting. Liksom spelaren så bara kastas man in i den här världen och vet inte var man kommer från eller vem man är eller hur någonting fungerar. Och det som följer därpå är egentligen ett ganska fritt utforskande där spelaren går omkring och möter olika djur och lär känna dem och lär känna platserna, lär sig nya förmågor i någon form av Metroidvania stuk och vecklar ut den här världen tills den har blivit som ett andra hem är väl vårt slutmål egentligen. Vi vill skicka spelaren på en resa genom en mystisk och en mystisk värld som de inte vet någonting om tills den blir bekant. All right, så man rör sig lite, det är inte uppdelat i banor och så, utan det är som open world. Ja, eller alltså det finns sektioner, men allting är ju sammanlänkat och det är fritt att röra sig mellan dessa. Det är inte en sandbox, alltså du kan inte gå vart du vill från början, utan vi har ganska bra kontroll över vilka grejer vi visar i vilken ordning och sånt där. Men det är väldigt mycket att man kommer tillbaka till samma miljöer igen och mycket att man vill lämna upp till spelaren och hitta vägen framåt själv, liksom. Men det är som gamla Metroid, man vet att här kommer jag komma in. Precis. Men inte just nu. Precis den känslan. Känslan kan jag ha i livet ibland. Jag delade ut post och kom fram till vissa portuppgångar och visste att inte än, men snart. Den känslan har vi pratat mycket om också. Och framförallt kanske känslan som kommer när man har fått en ny förmåga och man går igenom i huvudet alla de här platserna som man kommer ihåg och bara upphetsningen av att nu har jag tillgång till dem där. Nu måste jag tillbaka och leta. Ja, just det. Sen så har det ju hänt mycket sen Metroid, så att det är ett temposkiftande spel försöker vi få till. Att det dels har det här långsamma utforskandet, men att det ibland också får fart och blir lite mer skriptat och lite mer storydrivet. Liksom. Det verkar vara någon form av boss-typer här. Ingår det på något sätt strider i det här, eller är det mer lek upptäckt svärd som är... Strider är det väl egentligen ganska ont inte, om. Ja, du har väl inte direkt några aggressiva förmågor själv sådär, men du kan ju utnyttja... Alltså, både djuren och växterna som lever i den här världen kan du liksom använda dig av när du förstår hur det fungerar och på så sätt så kan du liksom hjälpa naturen mot de här onda varelserna som dyker upp då. Ja, just det. Det är det som är storyn. Naturen är hotad av The Silent Ones. Så heter de. Vi har ju faktiskt två tavlor som vi auktionerar ut. Mm, det är riktigt. Där vi har Silent Ones med. Och de går ut om 45 minuter. Åh jäklar, det gör vi också. Jag vet inte riktigt vad de är uppe i, men det kanske vi kan återkoppla till senare. Ja, men det tycker jag. Det är de som kommer ta oss över 50-strecket då, om vi ska dubblera. De är väldigt, väldigt fina. Ja. Kör vi. De är väldigt, väldigt fina. Det är Olof Redman på Soink som har målat. Men väldigt, väldigt tjusiga. Jag gick ju faktiskt och bara omkring på dem igår och jag var ju rätt sugen på att behålla dem själv. Jag ska vara helt ärlig. Det kan inte jag buda på auktionerna, men... Du får inte det? Nej, det får inte riktigt. Nej. Gråzon, så vi låter bli. Ja. Men vi har en fråga här från Andreas Wetter som undrar hur speedrun-vänligt det här kommer vara. Bra fråga. Jag funderar ibland på så här, kan man smyga in en liten sequence break här? För vi har ju
vi är ju i ett stadie nu där vi har designat upp mycket av spelet i någon form av liksom greybox-variant, så att vi har hela kartan framför oss och vet hur alla områden sitter ihop ungefär. Sen så kommer vi ändra på mycket. Det är fortfarande ett tag kvar tills vi ska vara klara med det här. Och då så kommer ju många såna här sequence breaks bara av sig själva, att vi upptäcker att oj då, här kan man visst fuska. Mm. Och då måste vi bestämma oss för, ska vi täta till det eller är det lite roligt? Jaha, ja just det. Ja, men det tycker jag väl, det är upp till er, men sånt kan ju uppskattas. Ja. Oj. Nu kommer det in grejer. Ja! Jag ska inte tappa det här nu, för det här är värdefulla grejer. Är det tidigare nämnda tavlor som har dykt upp? Just det. Då får du ta. Ska se vilken, har jag stående eller liggande? Du har liggande, jag har stående. Kolla, va? Signerat också där. Ja, yes. Precis. Det är min och Hugos kråka där, och så Klaus Lyngeled som är vd för Soink. Och så är det Olof Redemalms namnteckning där. Som och det är alltså utskrifter, det är, men signerade utskrifter. Men de är väldigt fina. Mycket fina. Då är det bara att sätta igång och buda på Tradera då, helt enkelt, på dessa vackra tavlor. Och man kan ju också köpa våra autografer, Mattias. Asså? Kan man? Ja, det kan man. Okej. Vad är de uppe i? Jag har signerat en grej faktiskt. Det tar vi senare i ett segment ikväll. Men okay. Ja, det går. Ja, just det. Det vet jag. Det tar vi sen. Ja, jag vet, de är inte uppe i så mycket. 50 kronor. Jag tror det är min mamma som leder också. Nej, på autografen. Jaha, de här. Okay. Aha, jag hänger in på de här tavlorna, vad de ligger på. Nej, det vet jag inte. För de säger i, vi kan fråga ute i kontrollrummet om de har koll på vad auktionen ligger uppe i. Men senast jag kollade var det 500 stycken i alla fall. Ja, men det är bra början. Ja, det är många i chatten här som tycker det är likt Ori and the Blind Forest. Just det. Det är här jag ska säga att jag har spelat det. Men jag har ju inte det. Nej. Jag heller tyvärr. Men jag har tittat på det och det är ju väldigt fint. Så det är ju väldigt smickrande att någon säger så. Jag tror att de tänker mycket på med den grafiska lila stilen. Ja, men det är så himla lila. Så det är väl kanske det. Båda två har ju Metroidvania-rötter. Liksom. Mm. Sen så blir ju den genren väldigt annorlunda i 3D. Jag har ju inte spelat Ori. Jag får intrycket att det är ett ganska plattformstungt spel. Med mycket vägghopp och mycket checkpoint och dö och börja om. Och där tror jag att om man kommer in i Feo och förväntar sig någonting åt det hållet så kommer man att stöta på ett mycket mer zen-artat spel egentligen. Mm. Det har ju sina snabba stunder, men det är också, alltså den övergripande stämningen är väldigt lågmäld egentligen. Jag sitter här och försöker jämföra med ett spel jag inte har spelat, men jag tror att Fe är mer ett utforskningsspel. Ja, alltså, och tempot i det här verkar väldigt, trailern i alla fall, känns väldigt sådär soothing på ett skönt sätt. Det är väldigt, väldigt fin musik där genom alltihopa också. Jag kan flika in här nu att tavlorna är uppe i 598 kronor och 1000 riksdaler. Okay. Det är ju väldigt bra. Vi kanske har en liten auktionsbevakning sen. Ja, mot slutet där. Ja, det tycker jag. Det tycker jag, absolut. Då undrar jag, fe. Är det svenska ordet fe? Ja. Eller är det kemiska beteckningen för järn? Nej. Nej, det jag tror. Ja, det är det verkligen inte. Nej, det är fe. Vi börjar prata om alltså, någon sorts skogens beskyddare och liksom massa såna här grejer och massa olika ord vi höll på med. Men till slut så fe är väldigt fint. Det är kort och enkelt. Ja. Väldigt svårt för alla engelskspråkiga att säga. Men det har blivit något men, fint men där, tycker jag. Men det har blivit en grej. Det har blivit en berättelse i sig nästan. För det, att prata om det på det sättet. Du vill ju göra ett spel där någonstans där det är upp till var och en att göra sin tolkning. Och vi försöker inte pracka på någon vare sig vad vi vill säga med spelet eller hur man spelar det. Eller så här. Det är väldigt mycket om det egna upptäckandet. Och jag har märkt att i engelskspråkiga länder så måste man upptäcka för egen del hur man vill uttala namnet. Mm. Det är knappt så att det inte ens har ett namn. Liksom. Nej, har vi några varianter där? Jag är, alltså, fej är väl den allra vanligaste. Men fi är vanligare än man kan tro. Fi. Ja. Avgift. Ja, precis. Och också, det är någon utav våra kontakter på EOS vars fru heter Fiona och kallas för Fi. Ja, den, det är nog inte helt ovanligt. Sen så tolkas det som en förkortning ibland också, FI. Ja, just det. Ja, just det. Och på tal om EO, det var väl en av årets stora överraskningar på E3-mässan. Tackar. När man alltså bevakar där och så är helt plötsligt bara en Soink. Mm. Om
man bara, ja, det här nu? Det var många som känner studion som blev väldigt paffa över att plötsligt se Klaus där på scen. Jag och Andreas var också med och satt i publiken i Los Angeles där. Ja, det kom plötsligt för alla inblandade, även vi egentligen. Vi visste ju att vi ville ha en förläggare för det här spelet, så vi hade varit ute och letat ett tag. Men det, när vi väl fick EA intresserade, så gick det oerhört fort, och plötsligt så satt vi på E3 och bara hade en trailer som hela världen plötsligt tittade på. Men hur är det liksom att gå från, som var en liten indie-studio i Göteborg, eller som man kallar det för indie-studio? Ja, det, vi vet inte vad vi ska kalla oss egentligen? Riktigt. En studio? Ja, en studio. Ja, vi är väl någonstans, alltså, vi har alltid varit lite märkliga på det sättet. Vi har alltid varit någon så här mitt emellan, tror jag. Jag gick från en märklig studio till en var EA inblandade. Hur förändrar det saker och ting? Ja, det är två grejer egentligen som jag kan känna. Dels är det väl coolt att man vet att man jobbar på någonting som kommer få uppmärksamhet på ett annat sätt än tidigare spel, där man liksom vet inte om man jobbar för ingenting, för att det är sånt brus och svårt att komma ut med spel. Och här har man ju det att vi får ju hjälp att få ut det så att alla ser det. Och det skapar ju också en sorts prestationsångest. Att då ska man ju, eller prestationsångest är fel, men man vill, då vill man tusan leverera någonting också. Så att det är ganska häftigt. Och sen är det häftigt att se, alltså jag tycker alltid det är roligt när man ser sådana här superproffs, så att man får jobba med dem och se hur de funkar. Och det är väldigt spännande att liksom få vara med och se hur det funkar, liksom hur de gör saker och sånt där. Men överlag skulle jag säga att det har nog förändrats mindre än vad man kanske kan förvänta sig. Alltså vi jobbar ju på samma sätt som vi alltid har gjort någonstans, och det har inte blivit ett särskilt mycket större team eller liksom. Och det är inte det att EA håller på och lägger sig i eller så där heller. De är väldigt måna om att vi håller på vår vision och levererar spelet vi vill göra liksom. Så att vi, det är ju egentligen mest, eller bara positiva förändringar. Ja, så här långt. Ja, absolut. Och alltså, pengarna är ju ingen liten grej heller, bara att vi har möjligheten att faktiskt ta det här till och göra det tills det är klart. Och inte bara, ja, som det lätt blir annars när man sitter med liksom, är det här datumet ska vara klart, då får vi släppa det. Och när är det klart? Nej, det är vi inte riktigt when it's done. Ja, men det är inte riktigt så, men åt det hållet. Nej, men alltså, vi har inget satt datum egentligen, men vi tror väl att under året som kommer så borde vi väl ha någonting. Just det. Så, men inte närmare än så egentligen. Kommer, kan ni berätta? Ja, nej, ta du. Förlåt. Det blir bra då. Ja, det kommer bli väldigt bra. det känner vi att ganska trygga med faktiskt. Ja, precis. Så att ni som är lyckliga nog att få förmånen att köpa Olofs verk där kan ju tänka på det, att det kommer bli ett väldigt fint spel som folk kommer prata om länge. Så nu, om 20 år visar upp de här tavlorna, så kommer folk veta vilket spel det är de pratar om. Så det kan ni tänka på. Tips. Investera. Precis. Ja, de kommer bli värdefulla, just det. De kommer ju gå för långt mer än de här 500 000 som vi pratade om. Undrar om vi ska faktiskt ta och dra upp auktionssidan, så vi kan hålla lite koll på det, Mattias. Du som är dataansvarig. Du har ju ett jobb trots allt. Okay. Alltså, jaha, och då gör jag det i här då. Alltså. Jag tar ner den här. Ja, det får du nog göra. Oj då. Nu kommer vi bakom kulisserna. Ja, det är just det här. Tekniken. Det var ingen som förberedde mig på detta. Nej, men det är ju lite så vi jobbar. Snabba puckar. Ja visst, då tar jag ner den där och sen går jag bara in på hemsidan. Internetet. Och då är de ju, det var de ju, Mattias. Vi var ju på rätt sida. Men jag ser ju ingenting. Ja, vi är lite bråka. Där, auktioner. Eller är det på Tradera där? Här. Så har du ju ena tavlan där, nere höger. Upp. Så är det på höger sida. Ja, där. 538, ja, just det. Och den andra. Där är den. Ja, där. Ja, 1000 kronor totalt. Jag tror vi missuppfattar de här lite. Jag tror vi är... Så där, om jag tar upp den nu så ser vi det. Okej, den ena är på 538 och den liggande där är på 428. Jag tror du får klicka på den, för jag tror de inte uppdaterats. Jaha, jag är ju helt där nu då, så där. Jobbar du med data eller? Ja, jag gör ju faktiskt det. Dagligen. Ja, men det var ju 1000 på den ledare. Ja, 1000 prick också. Ja, just det. Och sen 598 på den andra där, ja. Jättefint. Ja, men då är vi, då händer det grejer, det är bra.
Visst är det här en satsning, det är en lite ny satsning av EA Games, EA Originals. Ja, men precis. Vi kom in som flaggskepp för det egentligen där. De avtäckte ju EA Originals i samma andetag egentligen som de visade upp för. Just det. Och vad går det ut på? Ja, alltså vi fick ju en fantastiskt bra deal av dem, helt enkelt, som de kommer att fortsätta att ge indie-utvecklare under det här EA Originals-flaggan då. Där tanken är att de går in och sponsrar ofta mindre spel. Som de pratar om är att de ser en sån massa spel där ute som de tycker är fascinerande och som förtjänar att få nå en större publik. Liksom. Och de har massa marknadsföringsmuskler som de inte alltid liksom vet vad de ska göra av. Så de ger ju oss i princip pengarna för att utveckla det här. Dealen är som sådan att alla pengar som de investerar vill de ha tillbaka innan vi får någon vinst. Men sen så får vi 100%. 100%? 100%. Så det är en får behålla IP. Och får behålla IP. Okay. Så det är en fantastisk deal för oss. Det är en historiskt bra deal. De kan inte tjäna ett öre på fe. Wow. Och det är så det kommer fortsätta under EA Originals-programmet då. Har ni läst igenom kontraktet? Är det finstilt också? Ja, det ska vi ha gjort. Men nej, jag håller med. Det låter som att det låtsas. Det låter som en fantastisk, fantastisk grej de har startat upp i alla fall. Ja, men det är underbart. Och sen, alltså EA är ett extremt stort företag med väldigt mycket pengar. Liksom. Och det här är ju ganska små grejer för dem. Så det är jättekul att de kan göra sånt här. Och det är så kul att de gör det. Helt enkelt. Så det är fräckt. Det borde vi tänka på oftare. Borde vi vara tacksamma för. Nej, men det är helt fantastiskt. Nu när FZ och Geeks har donerat ändå 9000 ihop här, nu undrar man ju lite hur det går med resten av spelpressen. Ja. Har vi siffror? Nej, vi har inget från några andra spelsidor. Nej. Det oroar mig. Ja, riktigt, men är det dags för en utmaning då? Det tycker jag nästan. Det tycker jag. Du som är, det är ditt område det där. Vilka borde? Jag tycker ju att... Name names. Vi har ju Reset Media som ger ut Level och Loading och IGN. Var det Show Us The Money och Game Reactor har vi också. Jag skulle nästan vilja ha ett hedligt gammalt krig mellan sidorna, men krig och krig, man kan göra det bara för att det är en fin grej också. Det går till ett fint ändamål, men jag tycker nog att de behöver piskas lite. Ja, lite piska för det nog vara. Ja, och sen har vi ju många spelstudios här i Göteborg också, och det är ju väldigt mycket pengar som finns där under madrasserna. Mm. Förra året var det ju rätt bra krig där, så man undrar ju. Det kommer nog. Mm. Jag hoppas det trillar in lite på Swish och Better Now som vi går igenom. Ja. Om man undrar hur man donerar så borde det rulla där nere eller där nere. Mm. Och så kan man gå in på spelhjälpen.nu. Ja, och jag tycker att det är lördag idag. Många kanske ska gå ut och ta en öl på krogen eller köpa en strellapåse och liksom käka hemma. Men varför inte skänka då en hundring eller någonting. Alla har råd med någonting. Mm. Så att jag tycker att en mindre öl och en donation till Spelhjälpen kan väl vara på sin plats en dag som denna. Det tycker jag. Ta en öl mindre och ta två öl mindre och vakna upp och må bra. Kommer jag tillbaka till trailern på något sätt här? Ja, jag undrar om det är dags att faktiskt runda av lite. Och... Oj, så pass. Den där klockan går inte som den ska. Nej. Men det behöver roddas, hör jag. Jaha, så hon är inte halv? Jo. Det är hon. Jag förstår ingenting, men säger du det så? Ja, vi får tacka, för ni har väl ett spel att göra också? Ja, det får man säga. Inte på lördagar, än så länge. Nej, det kom väl. Men förhoppningsvis inte. Just det, och auktionerna, när går de ut? Klockan 17, och då 17. Återkommer du och jag, Mattias. För vi ska piska upp. Ja, då är jag med. Då förstår jag. Jag har inte... Ja, men då så. Då förstår jag. Då förstår jag. Då skönt. Äntligen är jag med. För bra. Härlig känsla. Ja. Kanon. Livesändning. Ja. Ja. Så är det. Så går det. Ja, men då får vi tacka då. Ja, tack så mycket.
lycka till med spelet också. Tack så mycket och tack för att vi fick komma hit. Ja, väl, ni är välkomna nästa år igen. Yes! Sa jag något? Okej, okay. Välkomna tillbaka. Det är så här att vi har då de här två aktionerna. Och det har jag förstått ska bli någon form av battle här. Ja. Vad går det ut på? Vi ska inte rappa. Nej, inte rap. Det kan vi vara klara för. Nej. Men vi ska ju då ha någon sån här... Budkrig. Just det. Du har ju då den här tavlan med duvelen syns. Från Soink. Och så har vi också den här tavlan från Soink som är lite finare. Den är lite fulare. Jaha, ja nu. Och då förstår jag nu. Det gäller vem av er som kan trissa upp sin tavla högst då. Som vinner. Det här är en sorts favorit i repris, kan man säga. Ja, förra året körde vi det här med Battlefield 4. Ja. Vi hade lite ett konsolkrig. Ja, och då gick jag segrande. Ja, så det är väldigt viktigt att jag vinner. Ja. Ja, just det. Jättebra. Redan du... det ser inte bra ut för dig. Allt enligt plan. Bra grejer man har på båda tavlor. Ja. Våra tavlor på skärmen här verkar ha 1000 som ledande bud just nu. Ja. Så att vi startar på noll då. Eller inte på noll, men vi startar på samma nivå, det där vill säga. Att vi, ja, det blir det ju. Det blir den som vinner, den vinner. Ja, just det. Ingen av er har ledningen just nu. Nej, precis. Det är dead square. Kan så man det, sätt igång då, gör det. Ja, det jag får väl... Nej, men jag gillar ju djur. Ja. Jag tycker det är fint med kreatur. Och du hatar djur. Varför hatar du allt som är vackert, Andreas? Det gör jag ju inte. Jag tycker att det finns något fint i destruktion också, nämligen. Och därför så kan man passa på då att bjuda hem den här som är ändå lite mer aggressiv än din tavla. Det är ju cyklopen som skjuter på en ren. Ja, jag tolkar det där som någon form av stage. Det står han uppträder för de här vandrande fyrtornen. Meningen är väl lite att du ska vara liksom neutral kraft i det. Ja, jag bara lyfter fram olika egenskaper hos de två. Jag kommer göra det samma för dig. Ta det lugnt, min vän. Du gör inte särskilt bra. Nej, få se på din tavla då. Jag måste, det här är då en ren. Han är kung över, det är ju skogens konung redan. Det där, min vän, är ett träd. Nej, den har ju, ett trä har ju inte, ett trä har ju inte. Nej, ben. Jag tycker det här ser ut, det här är ju ett kreatur. Men här har du ju en ond människa, men han har ju ingenting att komma med. Han ser ut att förklara, eller hen, jag vet, det är osäkert. Förklara någonting, som i ett kafferum, så, och då... Du kan aldrig tänka dig, då fick jag tillbaka bara 5 kronor fastän jag betalat en 20. Det är lite den konversationen jag ser framför mig här. Ja, lite kanske. Vad tycker vi att de här konverserar om i så fall? Nej, det här är ju en performer, det ser jag. Ja, det är det kanske. Jag tycker att det är ett sånt här japanskt manga-hologram som lite grann står och performar. Ja. Och så står de här fansen omkring och skapar sin egen lilla lightshow. Det är mobilkamera här. Det här är ett samtidsporträtt. Just det, och då kan jag uppdatera här och se då hur det så här långt hur det har gått då. Ja, jag skulle gissa på att ingen av oss har varit så värst duktiga på det här. Den där är på 1000 fortfarande. Ja, jag tror att båda är på 1000 fortfarande. Nej, men det här duger inte. Kom. Ja, nej, nu vi har varit för lata, känner jag. Det är 8 minuter kvar. Ja. Det här är en investering, mina damer. Jag tror dessutom att Johan har någonting att berätta om en donation. Eller? Ja. Det har jag faktiskt. Det har jag. Retroid Interactive AB donerade precis 2500 kronor. Much obliged. Och de säger att det är fantastiskt kul att se sådana här event i Sverige. Extra roligt att det är i Göteborg, självklart. Ja, så ja. Ja, keep up the good work. Ja, en applåd. Tack. Tack så mycket. Keep it coming. Men okej, okay. Ja. Och 1000 fortfarande. Det här, mina damer och herrar... Det här är ju en investering. Ja, det här är ju fantastiska. Hela teamet då bakom ett framtida legendariskt spel som kommer att auktioneras ut här. Och det är till skillnad från Andreas då, som bara blir sämre och sämre. Ja, men det blir man ju allt som oftast. Ja, förutom de jag som allra blir vackrare flesta, och vackrare. De allra flesta. Jag tänker att jag försöker blanda mig in i mängden lite grann. Men så kan det gå. Jag vet det, Bengen, jag hade nog faktiskt köpt den här själv. Jag hade köpt båda, men om jag fick välja så är ju min finare. Ja. Jag tycker att den är värd åtminstone 1 och 7. Men vart skulle man hänga en sån här tavla då? Om på väggen. Om man på väggen. På väggen, Johan. Ja. Tack så mycket. Du är en sån Captain Obvious. Det är liksom inget toalettkonstverk, kan man väl enas om. Nej, men det är ju vardagsrummet. Eller sovrummet är ju fint. Ja.
Och då kan man tänka sig lite grann att man behöver kanske inte tänka på vilken tavla som är bäst, utan på vilken som skulle passa bäst i rummet. Ja. De är ju ganska färgschematiskt, heter det så? Är det ett ord? I så fall är det nu. Olika, får man ju ändå påstå. Ja, och den är liggande versus stående. Här. Ja. Mm-hmm. Vad tycker man bäst om, stå eller ligga? Ja, det är frågan vi alla behöver ställa oss. Ja. Jag föredrar ju att ligga ner. Ja. Bra. Bra inlägg i debatten. Du kan nej, vänta lite. Så, jag tack Johan. Tycker Johan att vi bjuder på den här? Ja, det är ju inte bra. Man ska ju stå upp. Man ska vara på språng. Man ska vara på väg någonstans. Det är väl det den här tavlan symboliserar. Din är ju mer döden. Du ligger inför döden. Här är bara, jag är på väg någonstans. Jag ska iväg. Det är fortfarande 1000. Ja, vi får se hur det går med den saken överhuvudtaget. Ja, ska vi stanna? Blir det lika här nu? Ja, blir det kryss? Fast förra året vann jag, så jag tycker inte att det är mer än rättvist att du vinner det här året. Nej, det var snällt. Det var ju väldigt sagt av dig. Jag tar ju väldigt gärna 2-0. Jag håller ju med dig. Ska jag säga. Jag håller ju med dig, Andreas. Vi är ju ändå vänner, så. Ja. Ja. Okej. Får vi väl säga, kanske. Det är någon titel ska man ha på det. Ja, alltså det, nära bekanta. Men det lustiga här är ju då att det krävs 1025 eller mer för att lägga nästa bud. Ni har hittills med ert snack inte övertygat en människa. Nej. Om att 25 kronor till. Men vilket är ganska allvarligt. Det får ni skärpa er här. Nu får ni... du får ju också se din egna del i det hela. Nej, jag är domare. Vilket jobb du gör. Ja, men du vet alltså. Jag tycker att ni får ta fram det tunga artilleriet. Så jag har ju aldrig haft något tungt artilleri. Jag känner att det här är som hela den här segmentet är som en Pixar-grej där. Du håller på att fippla med din sida. Försöker du lägga ett fake-bud här på dig själv? Jag tänkte faktiskt kolla lite grann vad är det som går ut här näst efter detta. För nu är det ju 5 minuter kvar. Andreas, är din mic på? Den ska vara på. Jag känner igen det här ifrån en viss presidential debate. Lite så. Jag ska inte anklaga Johan för sexbrott. Sen har vi en fråga här nu också. Ida Allander undrar om Andreas ingår i tavlan. Jag kan tänka mig alltså kanske en dag eller två. En dag eller två. Okej, ja. Jag tror inte man vill mot det. Kost och logi. Oj. Ja, men ni hör ju vilket erbjudande. Jag är hyfsat billig i driften då. Ja, det här får man ju inte missa. Så. Men det är lustigt då, om din mic har varit av så har du ändå inte lyckats ta ledningen. Nej. Vad säger det om din förmåga? Ja, jag vet ju också att jag har väldigt många kompisar som sitter och kollar på det här, så inom buda nu. Jag vet inte, pengar. Kom igen. Era snåljåpar. Uppdatera bägge sidorna här. Vi gör så, vi uppdaterar den och vi uppdaterar den här. Ska vi se om mitt... nej, inte ens om jag kastar in mig själv i leken här. Vem så, är det som leder? Det är ingen som leder. Man kan ju kolla vem det är som leder. Ja, du tänker så. Då får vi gå på bud. Den ena har 27 bud, den andra 34 stycken bud. Då, är alltså, då får nästan ta och bli... jag vet inte hur man räknar på det exakt i det fallet, men det är uppenbarligen så att de här har lagt ett högre snittbud på min tavla. Mm. Är det det man går på då? Aha, nu kommer du så till tänker ditt jag. Försvar. Ja, precis. Det är ett dåres försvartal, får man ändå säga. Hela Soink-studion, visst var det så? Men väldigt, väldigt key figures kan man key säga. Key figures har skrivit under den här tavlan. Det är vacker... grafik. Det är ett fantastiskt spel som kommer att öka i värde kanske då. Eller tavlarna lär ju göra. Ja. Det är definitivt skulle jag säga. Så att det här tycker jag borde ta fart. Alltså. Nesligt, ska man säga. Nesligt. Om man är född på 18. Precis. Och det är vi inte. Du ska kalla mig patron. men det är inte därför vi är här, höll jag på att säga. Det är din grej att säga vanligtvis. Det är inte därför vi är här. Nej, det brukar jag säga. Ja, jag känner att jag pratar väldigt mycket i onödan nu, men det beror på att jag har så många ord att ta igen när min mic inte fungerade förut. Vi har mindre än 2 minuter kvar alltså, och 1000 spänn alltså. Det är mindre än 3 minuter. Mindre än 3 minuter. Ja, just det. 2:50. Domaren säger nej. Precis. Nu får domaren faktiskt kicka in här lite.
Det är bra, det är bra. Men nu har vi ungefär 2 minuter kvar. Och jag leder. Ja, du tar ju ledningen. Ja, jag tar ledningen. Jag antar att det är 25 kronor. Vi kan väl se då om det är denna Ida Allander som har bjudit på den här tavlan. Och det ser inte ut att vara det. Utan det är någon helt annan människa. Attans bananer. Vi kan ju tillägga då att vi ser inte hela skärmen, utan lite grann hamnar utanför. Ja, det har blivit ökat ändå lite till, va? Ja, lite för högt där. Jag förstår inte riktigt vad som är felet med mig. Det är inget fel på dig, bara lite. Men ja, jag får väl ändå vara ganska nöjd. Hur mycket av dig själv tänker du slänga med? Hela dig? Hela dig, alltså. 3 dagar, ja. Utan kostologi. Ja. Eller ja. Oj. Det verkar ha gett någorlunda ändå effekt. Så vi får... Ja. Lite till. Un poco more, som man säger på... På grekiskan. Ja, precis. Jag vet inte vilket språk det var överhuvudtaget. Latin. Men kom igen, Andreas får inte. Det här blir väldigt jobbigt för mig om Andreas vinner. Så. Det blir ju 2-0. Du får ju revansch nästa år först igen. Och du får ju leva med skammen i ett år. Mm. Ja, skam är ju människans största drivkraft, om du frågar mig. Så att det är... Så det kommer bli ännu ett framgångsrikt år för dig, med andra ord, ja, om det här nu skulle slå vägen. Men riktigt. Nu ökar du istället och kommer lite i kapp här. Ja, det kommer lite mer tack. Här, men jag är lite orolig faktiskt. Ja, jag vet inte, men lite så här magknip börjar jag kan ju skicka med min autograf också. Ja. Ska vi se om folk tänker du skriva den på tavlan? Nej, det tänker jag. Då funkar den väl. Gör den väl inte. Det lär den ju göra. Jag är ju typ känd. Ja, jag vet inte. 59 sekunder kvar. Så nu är det faktiskt under minuten. Ja, men kom igen nu, upp lite nu. Andreas får inte vinna det. Men om Andreas vinner så tycker jag att... Vi vill inte se mig gråta i sändning igen. Nej, det vi kommer upp, vi nog göra ändå. De måste upp mer. Kom igen. Vi kan ju säga det också. Där kom. Ja. Nu är det tight. Nu är det väldigt tight. Tack. Och det är dessutom Ida Allander som bjuder på Johan. Som då vill ha... Jo, man tackar. Okej, 1225 mot 1275, det skiljer 50 kronor om min högstadiematte existerar fortfarande. Den här Ida ser jag som en kvissling framöver. 23 sekunder, 22 sekunder, kom igen. Nu ska budet in, så ska det in nu. Det ska jag definitivt göra. Vi ska då prata lite grann snabbt om, vill man se Johan gråta för övrigt, så är det klockan 12 i natt då vi ska ha någon sorts skräcksegment och spela mamma, in ett helvete spel. Kommer det clowner? Kommer det inte clowner? Ingen då vet. Då sticker jag. Men då sitter vi här 3, igen. 2, 1, och nu så kanske det händer någonting. Där vann jag igen med en ynka 50-lapp. Segraren, mina damer och herrar. Yes! Och förloraren. Men alla är vinnare. Alla är vinnare. Alla är vinnare, för vi har just fått 2 stycken fantastiskt fina tavlor och pengarna går direkt till Unkan. Ja, det är Mycket bra. Och sen det är ju lite meddelande från kontrollrummet också att vi närmar oss 40 000 nu. Jag tror det är Johan-effekten. Ja, det ska det jag absolut säga. 38 352 riksdaler. Mm. Ja, mycket vackert. Och ja, det är snart blir det dags för något riktigt speciellt. Ja, kan man säga. För vad händer nu? Det vet inte jag. Jo, det vet jag. Nu kommer ju Bandai Namco in och ska vi ha riggats rigorösa förberedelser. Mm. Vi kommer få se lite nya grejer där. Jo, gud ja. Precis. Vi ska se Tekken 7. Ja. Med Lars Alexandersson. Just det. Ja, tack. Och nu ska vi vevar här ute. Istället för att vi presenterar det här så kan de få göra det själva. Hej då. Vi ses klockan 12.